Hej hej och välkomna tillbaks till en efterlängtad serie på kanalen. Det här är Euro Truck Simulator 2. Jag heter Rickeboy. Rickeboy heter jag. Det är lite konstigt för jag hör mig själv på ett annat sätt nu. Jag vet inte varför, men ja. Spelet har ändrats lite på 5 månader ungefär. Som där, sedan vi sist spelade. Och ja, det, som ni ser så är det julen. Det är i mellandagarna som jag spelar in det här. Så därför är det jul där bakom. Men jag tog reda på var vi var. Så vi är i, vi ska se, Rostock. Jag tittade off-cam på lite resor. Här hade vi en med Mercedes. Och här hade vi också en med Volvo. Så jag funderade. Hmm. 189. Nej, det är lika långt. Är det samma ställe? Det är det. Wow. Då tar vi den som ger mera cash. Har vi någon som ger ännu mera? Nej. Det har vi inte. Den där har vi ännu mera. Den kör vi. En Mercedes. Järnrör till Hamburg. Det ska bli riktigt skönt att få komma igång igen. Jag har faktiskt saknat Euro Truck. Ärligt. Sen jag slutade spela in. Men det var faktiskt för att jag fick nog av Euro Truck för en tid. Men nu är Euro Truck tillbaks. Men det kommer att bli med no commentary. Alltså utan att jag pratar. Från och med avsnitt, nästa avsnitt. Avsnitt 102. Och så vidare. För att, ja, det är en sån succé som det är. Så ni vill säkert inte att jag, oj, pratar. Så att det är ju inte bra då. Då ska jag inte prata. Vi har 4 timmar på oss. Vi behöver 3 timmar. Surrat och klart. Vi ger oss av. Varför så? Nu ska vi se. Just det, jag hade sänkt ljudet på lastbilen. Så att det inte skulle störa. Till nästa avsnitt så drar jag upp det igen. Vad skönt att vara ute på landsvägen igen. Det är en kort tur. Perfekt att börja med. Jag har faktiskt också... Jag spelar inte in på laptopen nu. Utan jag har en annan som jag spelar in bara Euro Truck på. Så det är den datorn som jag spelar in på nu. Så jag har faktiskt tömt den här datorn på lite material. Tagit bort onödiga videor. För jag lägger upp alla videor. Bromsa. Varenda video av till exempel julkalendern och Sims så har jag spelat in på den andra datorn, laptopen. Men jag har alltid fört över dem till den här datorn. För det är här som jag har mitt redigeringsprogram, alltså Movie Maker. Så därför så har jag fört över. För att kunna lägga på intro och så vidare. Jag har inte på lamporna. Så. Byta fil. Så. Vi är igång.
Vi har 3 timmar kvar. Jag har försökt vara uppdaterad om spelet. Men det har inte... Okej, några saker har hänt. Man har kunnat köpa några nya grejer till... Vad det nu var för någonting. Men man kunde uppdatera sin lastbil. Och så var det något nytt med däcken, om jag förstod rätt. Vilket jag hoppas att jag gjorde. Men annars så tror jag inte det har kommit någon ny lastbil. Som jag hade hoppats på. Men... Oj, nu går det tungt. Jättetungt. Är det bara jag som tycker att jag låter annorlunda på den här datorn? Eller tycker ni också det? Skriv i kommentarerna så att jag vet vad ni tycker. Ni kan också egentligen, om ni vill skriva, så kan ni skriva om ni vill att jag ska göra kommentarer. Men avsnitt 102, och så långt jag har spelat in tills 3 januari när den här videon kommer upp, så långt så är det utan kommentarer. Men om ni vill så kan ni nog fixa det med kommentarer. För att, men jag vet inte vad jag ska prata om. Det är inte så lätt. Vi tar in här framför bussen. Så. Ja, kära tittare. Ni har väl inte missat att det är livestream imorgon kväll. När den här videon kommer upp alltså. Det hoppas jag inte att ni har missat. Jag kommer att streama alltså Team Fortress 2. Och det kommer en video i mellandagarna. Mellan dagarna. För det lät lite konstigt i mina öron. Det jag sa. Så jag vet inte. Om ni uppfattade. Uppfattade det. Jag slinter på tungan. När jag pratar. Så. I den videon. Så finns det mera information. Så den ska ni kolla in. Den heter Rickeboy streamar onsdagen den 4 januari. 2017. Så den vill jag att ni ska kika in. Det känns som att jag inte har pausat alls från Euro Truck. Jag känner mig fortfarande bra på att köra. Fast jag lovar på heder och samvete. Jag har inte kört Euro Truck på 5 månader. Det stod när jag öppnade spelet idag. På Steam stod det. Spelades senast 24/7. Alltså 24 juli. För det var då jag spelade in avsnitt 100. Som kom upp 3 veckor senare. Ungefär. Det var alltså den 15 augusti. Tror jag det var. Oj, nu går det på hårt. Men det här är väldigt avkopplande. Att sitta här och köra. Det ska bli skönt att göra det några veckor framöver. Framöver. Jag kan inte prata idag. Men jag blev lite irriterad på spelet. Innan jag slutade spela in. Där i avsnitt 92-94 så hade det något konstigt lagg. Bara för att jag klickade en gång på en resa så valde det den resan till min nästa. Först jag bara ville klicka upp och se informationen om resan. Men ändå så valde det den. Och det gillar jag inte.
Så det är riktigt skönt att ha tömt datorn på skräp. Jag kan ju säga det nu, eftersom det är nytt år när videon kommer upp, att jag har några planer på, hur många var det? En, åtminstone. Kanske två. Jo, två. Två Rickeboy-testar videor som jag kan spela in. Jag har inte spelat in någon ännu, men jag har planer. Men jag skulle vilja komma på något mer spel att spela in också. Så att jag har några avsnitt av Rickeboy-testar att lägga upp så här. Lite när jag tycker att det passar. Någon tisdag eftermiddag. Eller någon fredag eftermiddag. Man skulle ju nog vilja ha någon att prata med. Ser du? Marianne har dragit in 4400. Bra där. Jag är stolt över dig. Snart kan vi köpa en ny lastbil. Det blir en Mercedes. Av någon sort. Endera en sån här. Eller en sån där. Nyare. Troligen en sån här. Eller hur var det med? Hade vi kanske inte plats i garaget? Jag minns inte. Måste jag ärligt säga. Men en sak ska jag nu tala om. Och det är att jag har blivit bättre på att prata för mig själv. Alltså i mina videor. För att... ni ska få ett uppdrag. Oj nej, nu börjar vi bli sena. Nej, ingen fara. Vi hinner. När ni har kollat klart den här videon så vill jag att ni går och kollar in den första videon som jag gjorde med mikrofonen på. Alltså avsnitt nummer 90 av Eurotruck. Lyssna hur jag låter där och hur jag låter nu. Jag låter väldigt mycket mera självsäker och försöker komma på ämnen så här ur huvudet att prata om. Jag tycker att jag har blivit bättre på det. Oj, där kom en Volvo eller något. Så, vi hinner nog. Så, ta svängen fint och lugnt. Lugnt och fint. Här kommer en buss. Hej hej, mannen eller kvinnan i bussen. Nej, bussar får inte åka förbi lastbilar. Det är förbjudet i Finlands lag. Nej, jag skojar. Det är det inte alls. Vi rör oss mot vårt mål. Hamburg. Vi är 21 kilometer. Utanför Hamburg. Nej. Försiktigt. Sväng ner. Jag ska försöka att lära mig att köra försiktigt och inte ut i rabatten. Utan lugnt och fint. Så att jag kan njuta när de här videorna kommer upp på YouTube och inte behöva tänka att nej, hur kör jag egentligen, och behöva skämmas över mig själv. Aha, vi får gasa på. Nähä. Inte så mycket.
Så. Jag vet inte vad jag ska säga. Det är just framme. I Hamburg. Vi ska ta en höger sväng. Aha. Jo. Jag tänkte säga att det blir rött, men det blev grönt. Faktiskt. Centrum. Det är tyska för centrum. Tror jag. Antar jag. Oj, människor. Det är länge sedan. Det måste de ha fixat nu, tror jag. Jag vet inte om jag har sett så här många människor förut i spelet. Kanske det är skolan här. Men klockan är 7:30. Det är torsdag. Vad gör de ute? Så här också. Det behöver ju inte vara barn heller. Det kan ju vara vuxna. Som kommer hem från jobbet. Eller något. I den stilen. Vi ligger i gröna linjen nu. Grönt ljus. Överallt. Jippi! Grönt. Det är min lyckodag. Nu ska vi ner här också. Sakta och försiktigt. Så. Ska jag skämma ut mig i första avsnittet med att försöka backa? Kanske. Jag försöker. Den här resan gick snabbt. Så varför inte? Vi. Jag är inget proffs. Snälla. Någon. Har inte höga förväntningar. Jag har aldrig backat. Och klarat det. Jag har kollat på många YouTubers. Det ser så lätt ut. Men är det det? Nej. Så. Aha. Nej, nu kränger vi åt fel håll. Jag skäms ifall det är någon lastbilschaufför som tittar på mig. Ta det inte personligt. Nej, jag ska backa. Nej, det där gick fel. Så, nu rakt. Nej, andra hållet. Ho, ho, ho. Haha. Det går. Snälla. Säg att det går. Om det här funkar så tror jag på Gud. Jag lovar att gå i kyrkan varje söndag. Spänd av förväntan. Yay! Jag tar tillbaka det där med Gud, tror jag. Min första last. Det här tycker jag är värt en stor tumme upp. Att jag lyckades backa själv. Professionell. Utmärkt. 3868 euro. 296 XP. Bra början. Nu ska vi se hur det går för mina chaufförer. Aha, du är på väg från Mannheim till Wrocław med reservtank. Du ska från Felixstow till Mannheim med tomater.
Bra, bra. Fina grejer. Mm-hmm. Ja, nu är vi i Hamburg. Då ska vi se ut en ny resa till nästa avsnitt. Hamburg, det är där. Ska vi ta oss till Kiel, kanske? Malmö. Kära vänner, ska vi åka till Sverige? Jag tycker det. I nästa avsnitt så kommer vi att åka till Sverige. Troligen till Malmö. Så, det börjar vara slut för det här avsnittet. Tack för att du har tittat. Ni får jättegärna lämna en kommentar. Gilla, dela och prenumerera. Så kommer vi att ses i nästa avsnitt i Euro Truck Simulator 2-serien på fredag. Ni får tumma upp för att Euro Truck är tillbaks för att stanna. Men på fredag har jag ingen mikrofon på. Så kommentera också om ni vill att jag ska börja prata i Euro Truck igen. Tack för idag. Hej då!